Man kan säga att varje kommunikativ situation består lite förenklat av tre delar. Vi har en avsändare som vill nå ut med ett budskap. Vi har en mottagare som ska ta emot det budskapet. Och så har vi texten som ska liksom föra budskapet från avsändaren till mottagaren på ett bra sätt. Under 2014 utbildade Helsingborgs stad alla sina drygt 9000 anställda i klarspråk. Vi vill att våra texter ska vara vårdade, enkla och begripliga. Även personal från de kommunägda bolagen Öresundskraft och Nordvästra Skånes vatten- och avloppsbolag deltog i Sveriges största och mest ambitiösa satsning på klarspråk. Vår utgångspunkt var demokratin. Det självklara i att helsingborgarna har rätt att förstå vad vi skriver. Men det fanns fler tunga skäl till satsningen. Vi blir effektivare när vi uttrycker oss på klarspråk eftersom vi kan ägna arbetstiden åt annat än att svara på frågor om vad vi egentligen menar. Dessutom ökar vi förtroendet för både den enskilde tjänstemannen och organisationen som helhet. Vi ville få till en ändrad attityd till skriven information. Att de som sätter sig vid tangentbordet ska fundera över både syftet med texten och vem som ska läsa den innan de börjar skriva. Cirka 1800 personer deltog i heldagsseminarier. Alla andra fick kunskap via en obligatorisk webbutbildning som passade alla oavsett utbildning och arbetsuppgifter. Gensvaret från deltagarna var översvallande positivt. Ryktet om språkseminariernas höga kvalitet spred sig och många av de som inte blev inbjudna till seminarierna hörde av sig och frågade om det fanns plats även för dem. Så här tyckte några av deltagarna. Jag tycker ju självklart att det är viktigt med det här med klarspråk. Att vi kan nå ut med vårat budskap och att vi blir lätta att förstå. För mig själv är det här jättebra. Jag brukar ha bråttom när jag skriver. Nu har jag fått lära mig att jag ska analysera mina texter först eller analysera vad jag vill säga och till vem. Och det tar jag med mig, det tycker jag är viktigt. Det första jag tänkte på nu när jag har suttit ett tag, det är det här att och det som det går ut på att tänka till innan, just det, liksom, vem vänder vi oss till? Vad är syftet med det vi skriver? Så inte man bara liksom skriver på utan att tänka. För att det, kan, det underlättar för den som är mottagare och även för oss att vi liksom vinner både trovärdighet och kanske tid också på att få ut ett klart och tydligt budskap så att den som mottagare förstår och inte behöver ringa och undra eller bli orolig. Så att det är mycket, mycket tänkbart. Generellt sett så tror jag att vi kan dra nytta av det hela vägen från chef och ner till alla medarbetare. Jag tror att vi kommer att kunna nå våra invånare på ett mycket, mycket bättre sätt om vi kan jobba med klarspråk framöver efter att vi har gått den här kursen. Jag har använt kunskaperna från klarspråksutbildningen i princip varje dag. Det har varit väldigt nyttigt för mig, för jag är ju en av dem som kanske har lärt mig att skriva rätt så krångligt och byråkratiskt. Så det här har verkligen varit en väckarklocka som varit väldigt nyttig. Våra 9000 anställda har blivit medvetna om vikten av att skriva texter som är vårdade, enkla och begripliga. Runt om i kommunen finns nu grupper som arbetar vidare med klarspråk på sina egna förvaltningar och enheter. Och det förs ständiga diskussioner på arbetsplatserna om hur texterna ska utformas för att bli lättlästa och begripliga, men ändå korrekta. På en av våra förvaltningar finns en grupp som ska gå igenom alla sina dokument med klarspråksblick. På en annan har man granskat en skrivelse per handläggare. Och på en tredje uppdaterar man sina textmallar. Vi har också gått igenom hela innehållet på stadens webbplats. Vårt klarspråksprojekt har varit framgångsrikt. Vi har lyckats med vår ambition att ändra attityden till skriven information och vi har spridit kunskap om varför det är viktigt att skriva texter som är vårdade, enkla och begripliga.